Lukas här på länk. Har du något nytt från Linköping eller? Nej. Senast jag byggde Linköping. Det är gamla byggnader, det luktar skit och vädret är dåligt. Ja, det räcker som en prognos för Linköping. Allting stämmer ju. Och det är det bästa med det här. Ingenting är ljug. Vi ljuger aldrig i våra sändningar. Det är sinnessjukt. Mm. Ja, fan, de måste ju leva dem också. De vet ju att, att Martin bor ju där, så att... Då vet ju alla att då kan vi ta pengar, för det är bara Martin som betalar. Mm. Jag hoppas att jävla mötena inte dör, för då blir jag arg. Lukas, som hittar dig. Det står här på en skylt. Ett slick, sen är du fast. Det kan ju misstolkas någorlunda. Ja, det kan du. Jag vet inte vad jag ska säga. Vi byggde dator igår. Yay! Får jag vara med i medien nu eller? Va? Får jag vara med i medien nu eller? Ja. Då blir jag glad. Blir du glad? Alltså, det är det vi har gjort hela dagen, att driva bort färget och djurvårdskrittmärken. Gulligt. Kommer bilder på... Överallt djurvård, dejs. Kan du hålla käften lite? Det kommer bilder sen. På datorn när jag håller på att bygga den. Så, nu får vi prata igen, Lukas. Du är så jävla trevlig. Ja. Pappa, ballongate. Vad fan vill ha vin? Jag vet inte. Men... Jag känner att jag har ingenting att prata om. Har du något bättre att tillägga, Lukas? Fan, gulligt. Ja. Men det är väl allt jag har från den här denna rapporten då. Jag vet inte om du har sagt, men det är ganska tråkigt och det stinker här nu. Ja. Stämmer ju rätt bra in på Linköping. Ja. Men det är så i vart fall vi är nu, vet du. Men nu får du...